Snö, blåst och kalla vägbanor ställde till en hel del problem i trafiken i Halland och Bohuslän i morse. Här är det väg 40 mellan Göteborg och Borås. Och på Landvetter var det många som haft problem på väg till flyget. Du, vi har åkt från Halmstad upp hit och E6 är fullständigt kaos. Där ligger en långtradare nere vid Getinge som ligger i diket, så det har tagit en bra stund att ta sig hit. Och väl här då på Landvetter, vad händer då? Då får vi reda på att vårt flyg är försenat, vilket gör att vi missar nästa flyg i Bryssel till Rom. Så nu vet vi inte vad som händer. Vad tycker du om snön? Ja, den är ju vacker, bara den inte är här. Nu drar ovädret vidare mot Jämtland och Norrlandskusten. Så här ser det ut i Östersund innan mörkret föll. Och på Trafikverket råder man folk att inte ge sig ut i onödan. Om man har möjlighet att stanna hemma och jobba hemifrån så vore det väldigt bra, tror vi. Sen får vi se var snön landar. För att även om man säger att det kommer 3 decimeter snö så ska det vara ganska hård blåst. Och hård blåst, mycket snö och så kanske lite regn i slutändan. Ja, det är ingen bra kombination. Ulrika Hemkvällen som meteorolog. Vad är det som har skapat det här väderstöket? Ja, vi har en omläggning till betydligt mildare luft som är på väg in över oss. Vi har ett omfattande snöfallsområde som just nu berör Mellansverige. Och det följs av stigande temperaturer, en övergång till regn. Och just kombinationen av det här kraftiga snöandet och en kraftig vind som är på väg norrut nu under natten som kommer att ställa till det rejält även under morgondagen. Som sagt, det kan komma upp mot flera decimeter snö. Och sen när väl temperaturen stiger, marken är fortfarande kall över Mellansverige, så faller även regnet på kalla vägbanor. Så det kan vara ishalka också som följer i spåren av övergången då till regn. Dramatiskt. Var blir det värst då? Ja, det är framförallt Norrland som får det allra värsta under morgondagen. Och i viss mån även Mellansverige, Svealand nu här under kvällen och även under natten. Men sen imorgon så har vi alltså en klass 2-varning för uppemot 30-35 cm. Men i och med att det blåser tidvis hårda till friska till hårda vindar och även storm inne med fjällen så räknar vi med att det kommer bli kraftig drivbildning. Så att i vissa drivor, det här är alltså snön som faller om det skulle vara vindstilla. Men lägg på en vind på de här snömängderna här så kan det ju komma i driverna kanske upp mot en halv meter eller ens om det räcker. Så jag tror att imorgon får snöröjarna det ganska så svettigt att försöka hålla både vägar och även flygfält. För flygtrafiken är också drabbas under morgondagen. Mm. Att hålla dem rena. Och tipset var stanna hemma om ni inte måste åka ut.